Division 3 Rivals-belöningar. Vi bara öser på rätt upp i seriesystemet, vilket är roligt. Men vi har spelat en del nu. I helgen spelade jag en del Rivals så att vi kunde nå Division 3 och få de här Rivals-belöningarna vi vill ha. Så jag ska visa er här, vad har vi för någonting? Vi har 35 stycken guldspelare, 75 plus, 40 000 mynt, 15 stycken 75 plusare, Team of the Week 82 plus, 2 stycken 84 player picks, och sen har vi ett 35-kopack. Och vi har även ett 100-kopack i butiken, och vi kommer även att ha ett ikonpaket i dagens video. Och som ni hör så är jag inte helt hundra. Då kan ni lämna en like och prenumerera på kanalen så blir jag superglad. 1000 subs innan nyår och vi har en giveaway som ni har koll på. Men nu hörni, nu ska vi öppna det första playpicket. Kan vi få något gott här? Kan vi få något gott här? Oh. Ja men lite roliga spelare ändå. Lite roligare spelare. Alltså men jag kommer ju ta undan här. Med tanke på att han är till off the week. Man kommer aldrig behöva ha en total rush liksom på i ett. I en SPC. Ett till. Detta är väl untradeable va? Oh. Oh. Alltså frågan är om det är untradeable i frågan. Oh my god. Nej fuck jag tar den alltså. Nej de är bytbara. Gött. Gött, gött, gött. Det här är nice alltså. Ja, med två specialkort i våra playerpicks i alla fall. Det är helt fel. Det är inte helt fel. Och sen hörni, har vi massa goa packs här. Vi börjar med 35K-paketet. Vi har en inform. Vi har ingen inform walkout. Det finns ju faktiskt Graham Hansen. Hon hade varit helt okej att få. Hon hade varit helt okej att få. Men en 85-rated inform från ett 35K-pack. Det är faktiskt väldigt, väldigt bra. Jägare sparar vi. De här kan vi snabbsälja. Spurs hemma ställer kan faktiskt kosta någonting. Inte för att vi är så jäkla beroende av coin så att vi behöver sälja allt detta. Men det är lika bra att göra tänker jag. Turam kan få åka upp till transferlistan. Och sen så kör vi till off-to-week paketet för det tenderar att vara helt vedervärdigt. Vi har en... Är det Dragosin eller? Jajamän. Det var det första gången jag såg så tidigt vem det var. Jag tror inte detta är allt för dåligt. Är han tradable? Nej, det är inte. Okej, det var dåligt. Fan, jag såg det så fort han kom ut i onsdags här och någon. Då tänkte jag, vad fan han. Var lite dyr. Men vi har 15 stycken 75-plussare. Tar vi den, sen tar vi 100K-paket. Och sen tar vi det sjuka 35-plus-paketet. Vad har vi här? Är det Rodriguez eller? Det där är ganska dåligt. Det där är ganska dåligt. Lamine Yamal kostar väl ingenting i något slags läge. Nej, just då. Nej. Det här var ingenting att hänga i julgranen alltså. Rodrigo de Paul. Det är väl ändå någonting. 2K kostar alla nu när 84 kostar en del tack vare ÖK-rättspecien. 100K-paket. 84 eller högre garanterat. Och vi har ingen walkout. Hallå, domaren. Domaren har vi Acerbi från ett 100K-paket. Domaren. Det här är ett helt vedervärdigt paket i alla fall. Är det det man får? Är det det man får när man sitter och krigar och försöker komma upp till Division 3? 35 gånger 75 plus. Och vi har en walkout. Tack gode gud. Bra. Pajor. Har vi dubbel walkout? Nej det har vi inte. Men vi har Pajor. Det är Fodder, hon kan åka rätt in i ikon-SPC:n som vi ska fixa i ordning nu. Har vi någonting mer som vi går att använda? Vi har några 83-er. Det är 83-er vi vill spara här va? Jajebus. Så gör vi hörni. Och så ska vi ta och öppna ett ikon-spelarpaket. Vi saknar lite Fodder för ikon-SPC:n. Jag tänker att vi öppnar detta. 2500 FIFA-poäng. Vi har 15 stycken 84 plus. 5 anfallare, 5 mittfältare och 5 försvarare. Kom igen nu. Vi har en, vi har en inform walkout. Grassy.
Det där var inte så bra. Det var inte det jag hoppas på. Dubbelwalkout måste vi ha. Ruben Dias. Vi har fler walkouts kanske. Har vi fler walkouts? Gyrassi och Ruben Dias. Det här är ju fodden vi behöver. Två informs. Rodrigo, kostar han någonting fortfarande? Ja, lite grann då. Inte supermycket. Så att jag vet inte om det är någonting vi kommer behålla. Eller behålla. Vi kommer behålla allt, men ingenting vi kommer använda, tror jag inte. Pajor. Ja, men det här tar vi. Nu har vi så vi ska göra ikonespecial. Detta är första truppen som vi skickar in. Och detta är andra truppen. Brandt och Rodrigo gör väl lite halvont att lämna in. Men de är tradable och kommer inte att använda dem heller. Så att de får åka tyvärr. Men nu har vi bara en trupp kvar, hörni. 85 ratear. Och här är sista truppen. Den enda vi behöver köpa av hela SBC:n, det var Ruben Dias. Så att ja, jag är supernöjd. Och nu ska vi öppna vårat Icon-paket. Vi kommer blunda. Vi kommer skicka in den till klubben. Och vi kommer göra en roulette. Jag har aldrig gjort en roulette, tror jag inte, på YouTube. Ni får gärna skriva i kommentarerna ifall jag har gjort en roulette tidigare. Men jag tror fan inte det. Så det ska vi göra idag. Hoppas att veta. 1000 comments också, det får man inte tacka nej till. Det får man inte tacka nej till. Så vi gör så här, vi öppnar det och så blundar vi. Så där har ni. Han är skickad till klubben. Och vi ska ta reda på vem det är. Frågan är hur man gör detta på bästa sätt utan att söka på marknaden. Nej, vänta lite här nu. Här har vi det. Här har vi det. Vi ska gå till specialkort. Och så ska vi ta land. Vi börjar väl längst bak här, va? Vi börjar väl längst bak här. Vi har Tjeckien. Har vi en Pavel Nedved? Åh, herregud. Han var helt stört och det var det första jag gissade på. Tyskland väntar vi lite med. Ukraina behöver inte vara Shevchenko. Nej, gött. Vad har vi mer? Ungern. Ja, Puskas är väl högre att rata, va? Jajamän. Det kan inte vara Puskas. USA då, det var också för högt ratade. Wales däremot, en Ian Rush kanske? Nej, det var det inte. Serbien, så vi kan få Nemanja Vidic som Okajonte fick. Nej, det får vi inte. Ska vi se. Scotland. Åh, herregud. Nej, jag blir lurad av den där alltså. Jag blir lurad av den där alltså. Spanien väntar väl lite med. Sverige har fått en Henke Larsson. Ajven. Åh, herregud alltså. Åh. Ja, det där är tråkigt. Det där är tråkigt. När vi fick en Henke Larsson, det är väl meant to be. Det är väl meant to be. Men tusen tack för att ni har kollat på den här videon. Nu ska jag gå och knarka hostmedicin och halsmedicin. Så hörs vi i en annan video. 1000 subs innan nyår och vi kommer ha en giveaway. Och nu kan man även bli medlemmar. Det var lite strul med det innan, men man kan bli det nu och då har man mycket större chans att vinna den eventuella giveaway som kommer ske. Så se till att bli medlemmar om ni vill. Det kostar 9 kronor i månaden och det hade varit gulligt som fan. Ha det gott. Tja!